I den här hallen så vinner Malmö Redhawks mot Linköping med 5-1 och jag tycker inte det är något snack om saken. Nej, eller första perioden tycker jag de står upp bra, ganska jämnt tycker jag. Jag tycker vi har lite övertaget faktiskt. Vi sätter väldigt mycket press på dem och vi är intensiva och de får liksom skvätta ut puckar. Men det är ändå en period som är ganska jämn. Sen tycker jag när vi får vårt powerplay och två snabba där, då efter det tar vi över helt. Om vi backar tillbaka till första perioden, det såg inte så trevligt ut efter 10 minuter när du åkte ut till båset och fick lite behandling. Ja, nej, jag skulle få checka och körde full fart och skulle precis svänga runt målet där på deras back då liksom. Och tappa skäret och flyger rakt in med foten för. Först trodde jag något var av, det kändes riktigt rejält. Men pucken sa till mig att sitta lite stund och så kändes det bättre. Så fick vi tejpa den sen och det är en stukning helt enkelt. Och det gick att tejpa i alla fall. Ja, och uppenbarligen så kunde du spela ishockey efter det, för du gör ju 2 mål efter det. Ja, nej, jag tror sista målet faktiskt är Johans. Jag är inte helt säker på det. Hade vi haft video hade vi vetat exakt. Men den tar på någonting och Johan kör igenom där och det är deras back också. Men jag tycker det ser ut som Johans, men nu är det som det är liksom. Jag tyckte vår femma spelade väldigt, väldigt bra. Vi satt, som sagt var från början, vi satt mycket press, mycket intensiva. Vi är bra, de två åker ju som några idioter där ute. Ja, men hur är det att spela med två sådana Duracell-kaniner? Ja, nej, det är jävligt kul för det första. De vinner ju mycket puckar och jag måste ju hänga på där. Och jag tycker ändå att jag hänger på. Jag tycker faktiskt att jag är uppe i deras tempo. Och det känns bra. Så bara fortsätta liksom. Ni fick lite kritik av er egen tränare efter powerplay-spelet nere i Kitzbühel, att ni inte kom in i zon och fick inte till något spel. Idag så ger ni väl honom lite svar på tal och visar vad ni har tränat på och gör 2 mål på 3 powerplay-försök. Ja, nej, där uppe, vi spelade väl ganska bra i zon där, men vi kom ju aldrig in. Så någon gång när vi kom in så i princip gjorde vi mål där uppe, men vi kom, ja, kanske det var 3-4 powerplay rad inte kom in den här gången. Vi hade inte ett skott på mål, så att, men vi har fått träna lite nu här i veckan på det och det har gått. Nu har vi en bra box och jag tycker det har gått kast på träningarna, men det gick bra idag. Ärligt talat, hur mycket betyder det för dig att producera på en försäsong? Alltså det är ju klart, det stärker självförtroende liksom. Och man bygger självförtroende någonstans, men för mig liksom just nu så bygger jag självförtroende av att göra rätt saker där ute. Åka skridsko, ta puckan på mål, ta skotten liksom, och då kommer chanser att skapas. Och det är väl det jag fokuserar mest på här på försäsongen. Ja, du tycker du gör det så här långt i alla fall? Ja, det tycker jag. Det är lite som laget har gått lite upp och ner också liksom. Men det enda jag känner som har varit mycket bättre för mig nu är att jag orkar åka verkligen, utan jag är intensiv i varje byte. Det är inget byte jag liksom känner mig seg eller så, utan jag har tränat bra i sommar och det känner jag också på isen liksom. Det känns som hela laget har tränat hårt för att ni är 4 kedjor som verkligen går hela tiden. Och du säger att Linköping hänger med bra i första, men sen så känns det som ni maler ner dem. Jo, precis. Och sen har vi, alltså, jag tycker att alla är jättebra tränare. Fredrik gör det jättebra. Och liksom, många har varit jättebra tränare innan händer de här. Liksom. Jag tycker att folk har kommit ikapp just den biten och liksom lärt sig av dem. Och det är bra liksom, killar att kolla på just i den biten. Och liksom, då har hela laget dragit med det och liksom alla kör på jävligt bra nu. Känner du ingenting av ryggskadan som du ändå hade förra hösten och drogs med rätt mycket? Ja, jag hade väl hade det första året också egentligen, det var då jag var borta mest, men alltså det är klart jag känner lite grann, men det är absolut, alltså det är ingenting som hindrar mig liksom. Jag gör mina saker direkt efter och innan, och jag har faktiskt hittat ett sätt hur jag ska göra, och egentligen det sättet är egentligen att jag bara ska träna liksom, hålla igång kroppen liksom. Inte, jag tror jag var lite feg när jag väl hade problem, då hade jag jätteproblem, jag fick sova på golvet, men när jag väl fick ordning på det och började träna liksom, går mig fram på att jag får träna, det får bära eller brista, och när jag gick ner några kilo och sen bara fortsätta träna, så kroppen mår bra av det också och ryggen känns bra.